För att skapa en ny elev måste man först vara inne i gruppen som man vill lägga till eleven i. För att administrera en grupp klickar man först på Hantera grupp. Sen klickar man på den gruppen man vill lägga till eleven i. Ni kommer då in på att hantera gruppen och som ni ser i denna gruppen så har vi 0 elever inlagda för tillfället. Vi klickar då på Lägg till elev och först får vi fram en lista på skolans alla elever. Men i detta fallet så hittar jag inte den eleven som jag vill lägga till. Då klickar jag på Skapa ny elev. Och här kan jag skapa elever på 2 sätt. Antingen kan man lägga upp en eller flera elever åt gången genom att fylla i elevens namn, efternamn, födelsedatum och e-post direkt i fälten och klicka sedan på Skapa elever. Det går också att lägga till elever via en Excel-fil. Då klickar man på Ladda upp via Excel och här följer man bara instruktionerna för hur man ska ladda ner Excel-filen och hur man sedan fyller i Excel-filen för att sedan ladda upp Excel-filen.